Hei tid, så det atter her. Vi har nødgen parste av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen, som teker opp og redigerer, Ronny Petersson, som redigerer Ljoa, Paul Færø og sjálfur Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til hendaparsten av Gjerstamal. Og ferdig å spyrja, utra vi Gjerstamal. Hva ligger til av hjertet der, Paul? Ja, jag också säger om den här sattmalan som Jesus gjorde. Att han säger här i brevbrevet touch att här är sattmalan. Jag ska göra vid dig efter tordear. Säger Herren. Jag ska lägga lov mina och görsta torran. Og jeg skal skriva til her i sinnetorra. Og sinnetorra og lovbrottorra skal jeg ikke minnes atter. Men her som fyrirgeving fyrir teg, ikke langer offer fyrir sint. Det brevbrevet 16 til 8. Men kan også om dette og i samband med meg sjálvan, og det alltid rett. Jeg leser det til sin sjálvs. Man för också om det kanna. Och jag har lagt mest till att det är just så som det skriver. Tror jag att vi känner tjej av görsta. Att lagt lover, skynar och görst och åkara. Och skriva det här och i sinne åkara. Och sinne tar och lovbrottorran skall ikke minnes atter. Så vet jeg ikke om tann. Nå nevnte jeg henne akkurat i samband med den her teknikken som hun arbeider ved. Vi oppdager at tavlen arbeider sammen. Ja. Og det løyte så atter også minne til han. Hvordan vel og i han då är det att arbeta samman vi och tar vi det fattar mycket. Ja. Det är men kan hålla med att det kan ha varit virskifter som kanske kunde tidsas avskilt i att affära till ett finnas då och så framväges. Men jeg minnes så i ungdom, jeg fylltes alltid vid drønsen og toft. Lykka mykje, altså. Viner var viner. Men vi kvart måtte jeg tenke noe støv. Og jeg minnes da kvalt, det var et utrolig verkorskvalt, sommer, og det var ljøst, og manna Louise samtøyes. Og så råpa drønsene hinnemennene og sånt, og da vi kom og inn her og røyket her som det er så stått i rom. Og råpa drøngen her i rom til det skulle være danser og sånt. Og jeg visste hva en av veien at jeg kunne ikke fære. Tar for så lærne bat og finke bat og anker takk arbeid og tøy. Og så får alle om å gjenta baten og jeg stod ansvaret etter. Så säger att det kommer väl. Så säger nej, säger att han ber sig till och jag lovar i mamma. Jag vill att ta. Och det är lejarkvalt och allt är lejarkvalt så hej om bäka. Och en karamommokaka ett litet virusin och ett locksvart. Och det var det bästa visst jag kom in. Ta i lycka som Santa kvalte och uppleva att jag sa lötena samma vi henne. Och så minns det att tar lycka som tog ett ätsar vid mamma nu och det kan gott ha tryckt på att ankra formen. Jag upplevde det samma men gosse ser så var alla färner ombord. Och så får du tar och så får det till gång som att det är utat. Det är inte tångspår.
det har lagt spår att uppleva det här att och till mötet är också sån där gång till som jag ser nu som är alltså ta alltså att det här som jag ser nu är så att det bara ut i ljusen och i det. Och ta jag så kom in och allt var som dotter så var det inte att göra upp vi. Det var slappbar vi herran och det var slappbar vi föräldrar ned av vi mamma. Jag men kan vänt åter till att vi inte är klara det och vi tog avgörande här. Ja, så var det inte. Hur det blev. Hur gammal helt du var här? Nej, till man är kvarts så säger han. Jag vet ettla. Om 14 år kanske? Ja, här låg jag. Ja. Det är allt var så spännande, ja. Ja, här går så är det först avbygtna. Ja, det är det. Jag får inte till döms till Havnar för en sommar och jag var 15 år. Och i 3,5. Ta var det begynt att jag mala och lära mala, ja. Så var jag i havn mesta tog genom sommar särskilt. Det var inte alltid så nekvagera att ta och jag tror inte någon så man måste färdas nog så när på att komma runt insasten. Men ta du ständer här ensmaldra kajen och tar råd på att ja. Alltså här var inte ut där som säger att skallefärda. Nej, vad står säger han vill vunnar. Ja. Och det tog som inte länge tog att jag gav tog om också. Och avgören fall så upp efter fisk. Ja. Ja. Det vi också har så för den här är hur så det ena är att det som har vi lagt ut det. Ja. Särskilt av kärleka. Det är det som så sikrar, som vinner. Och det är här och i det här det springande punktet är alla tøyna. Och jag minns läsa en bok av Ross Campbell har han kallat för neck från arrangerande. Älskar du mig? Och det var det akkurat om att här mittel förhåll till mittlen barn och föräldrar. Och hon alltså hon säger mig visst han äkta boken. Det och här lägger han så öland dent och kärlekan. Att kärleken kom först och främst och utan kärleken så var det vanligast. Men så han börjar ta som att han säger han ivas onka löti i att all föräldrar de yngste kärleka för sina barn. Ja. Men det var inte allt som tog lika väl att uttrycka det eller att ber han vojar till batten, ja. Och det var det som att det här boken så handlar ju om. Och här säger han med annat det här att till läge vi stränglägga visst det kärleken som är fyllingen ute i årena. Och han var eisnig här att det var bäst vi kärleka och så eisnig han eventuella fastläggan ute, ja. Det gav liksom bäst urslut så jag minns så boken. Men så säger han till att om du huxar där föräldrar som kanske inte lägger så eller nek ut fastläggan ute sätta gränserna, ja. Men de älskar sina barn. Att ta så eller nek vunne. Alltså kärleken är taberant, ja. Och du huxar sig lötna att du ständer här. Men så kan det att vara huxa hinvägen, Paul. Nu nämnde du till att kanske onkel var här som kände till det samma. Så är så huxa om den texten som vi läser här. Så har jag faktiskt inte problemer. Och i samband med hända texten här. Ja? Du gör rätt. Du har inte några synd här som gav där samvetsgebita. Det kanske det var inte onkel hin och drängs någon. Att samvetskan tala, ja. Annars var det först i huxa att du säger detta vi
14 år gamla drenge at jeg lovar mamma. Ja. Og her, hvis jeg sier til han som 14 år gammal, vi munnar vi menn, så vil det øyla nekver helt befyrspott. Tror jeg mamma på tusen for min liv, ja. Men så husker jeg til hvis nu to, eller onker andre som drenge nå har det altså ikke gjørst så lett som samviskan sier det. Og så kom en synd inn i og plava, ja. Og faktisk dette her skriva til okken ofullkomne, som her finnes seg her syndene inn okkara samviska. I verlagan jo alle mennesker seg i for gode, altså. Det her ikke undantag, og så kan det være så imisk, og så samviskan tja mennesker, eisne vi oppvokstre og så, det kan være så imisk til som poinner og til som plavar, eller ikke, men det går så sier til i forholden til foreldrene, tar man veit at man har gjort skreift i for dem, og jeg kan godt takke løte fram i min liv, for jeg vet jeg har gjort skreift, og så plavar samviskan. Men her så underfullt visen her, hvis man teker sammenhengen her fra første verset, at han tåsar om lovene, han sier, loven er bare skugga henne kommande gåa, ikke sann og myndtarra, tog kan hon aldri vi offren og tar alt og først og av nødjon bera fram, gjerra teg fullkommen som kommer fram ut ham. Altså her klart, at her sint inn i bøylet noen, men offringen hon til det samme, og han sier videre at annars hadde jeg jo helt opp heta båret fram, av tog at henne offrande ikke langer hadde haft sinter og samviskene, ta det ena for våre rensa. Og så fra videre sier det, men vi har som vært best mynt om sinter da. Og det er alltid den store glede bådskaperen til alle mennesker, lukka mykje hver vi i løyvnån. Ønsken av oss så gauer at vi ikke har tørvasen her, og ønsken så rinker helter at dette her ikke akkurat det som skal til for å rensa samviskene. Dette her dyrer bare offerblåget som Jesus kom via. Jeg har alltid ikke tatt at jeg husker når jeg kom etter som stender i brevet Nutsja. Det han tar seg om offringene som du nevnte. Ja. Om bæra virka og atrett. Det kom ikke bøte om det som hendte frem etter. Nei. Men det jo en seminelle avvirkende atretter. Ja. Og vær så tidser fram her og i 19. kapitlet og i Hebreabrevet som som jeg kan menka møyr om at han sier at du satt som blåbukka og i Hebreabrevet og 13 og tarva og øskan av kvojo vi har vært slett og hine i aurøyno halkar til utvorstes røgnøyka. Så kommer han til her, og herfra vurderer jeg til her, at hvordan menka møyr skal ta ikke blå Kristus her. Han sier som vi evig og anta, bærer fram seg sjølvan, lyta leisan for gode, til kvært, rønsa samvisko tikkara, et lokkara, fra deion verskon, til at henne i noen livande god. Ja. Så igjen, jeg fikk fæter og gjes ned, og ljøsene av hinnom som vi og som loven var høyle, men halte gjør det henne av brudgelige. Ja. Tjalkon tog det var dolka. Så kommer dette her inn i mynten og stein 4. At han rønsa i samviskokkere fra deion versk til at henne hinnom livande. Ja, som bär
som vi ävion anta bär fram sig självan. Lyta läsan. För god rensa samvisko. Tyckara från dig en verskon till att han är någon livande god. Och han, så han ta mittelmed för nutjon sottmal. Det är han sottmal. Ja. Som levs här i 13 kapitel. Ja. Så henne kattla och skulle få en evig arv och lova av er efter att de har också sted till ändolösning från brotten under hinnom förra sattmallan. Ja. Alltså vi tar inte in oj och en sattmalla. Ettla vi är teachen. Alltså det tror jag ringte uttrycka men hetta att han hette sattmallen jag skal gjøre vid deg etter tar det jeg skal letja lover munnar sinnet. Og sinter tar det lovbrotare skal de ikke minnast langt. Altså at det er en helt standande sattmalle som ingen annar kunde ha gjort utan han. Nei, det er akkurat det. Og til at han skriver seg lovnar inn i sinne og gjørstokkere. Det så måneren og i middelen steintalvnar og i det gamla sattmalan, det tog ikke bøyene, som av møvlet, det kunne ikke komme inn i okken. Det kunne ikke gjøre okken kraft. Det kunne faktisk det eneste at det kunne gjøre, det sier han så i Rombraun, kapittel 6, at eneste her gamle sattmal og loven kunne gjøre, det var å vetje opp til skaiva i okken, sintene. så det var jammerligt det men med han nødde sattmalen som kviler av til at Jesus gav sitt likam og så blå. Altså, han gav bare likam og blå som offer for okkerne. Og her utfra det så hele anden har funnet seg et plass i okkerne. Ja, vi renser, som han sier det her. Ja, vi deia hansara sinter og lovbrott okkara til utstrykka som at det ånga det har vært. Og tog kan han senda sin anda inn i okkara gjørster. Og det er jo noe helt annet. Tog i hele andan som eisen fullkommen, det samme lovene, her en livande kraft som virksom vi kærleika. Altså, ikke til strenga at du skal, at du måst, men en kærleika som fyller okkar gjørste, som gjør til at, ja, som tusen stender her, som her store smadronkene her, tannåringene her, og hever slett svært vi å velge. Tog jeg kærleiken hever faktisk valgt for det. Han, Jag hokte ju en bröven hur snäckvat det är nämnt. Och Jakob säger till honom i sin första Jakobs brev kapitel 8 och vers 16 och 18 säger till att allt gav gåva sedan och allt fullkommen gåva omanfra och kommer nyer från färglösarna. Här som inte brøytning at det skiftande skutje tja. Så sier han her, bare ikke at han har tøy, altså. Etter vilja søgnom, fødte han okkon vid sannløys året. Så vi skulle ikke være, frumgrev og skapning av hans. Ja. Altså, det er et øyne lov på gjesten her. Altså, han sier bare gav gava og fullkomna. Og hette han fullkomna gava. Som han omtalar her, at han etter vilja så inn hon altså. Fægeren, fødde i okkon. Ja. Og tar det at han ikke føringer som Jesus tog seg ved Nicodemusson. Og til han fører inn i løyve tja okkon og tja så mange som alltid ikke hoksa så øyne jeg om det at hvis du ikke er glævor fyre av å være blivet han du erst. Og så vil jeg si og så leter til fjøtra av halten om
som ångar rätt hever ivet här. Så vi stannar inte skuld till halt. Så gamla människor var krossfäst vid honom. Fyra synda likam skulle vara lunches. Och allt detta inte mer för jag som gods. Och om vi vårdjant. Han säger det inte. Så han hever gjort sig själv han så väl samarbetande vi och så vet det samverka folk gods eller samverka med gods och husfolk gods. Alltså det är ett hushåll. Och tar man så för liv att leva så långt som är att leva och uppleva det så som är vi uppleva. Och här så fer och jag vill skojta att det är i mitten att min hoxnar har haft och lyckas så gärna i minnes att Jesus kom in mot hjärsta ett la kärlek gods var uttalt och just nockara vi hade antan som given och kom vara. Så att han vånen kom som inte ger oss till skammar. Så hej det en så radikala bröjting som är kanske slags också om. Tog för mer vär han allt och han sa bara ösen. Ja. Och jag må bara säga om det tycker vad det tofton att det totte omätliga väl att leva sig in mot hjärtat. Och nu också om det gamla som tar var och ammor och appar och länkommer och länkappar alltså. Ja. Självt om det kanske inte levde så långt akkurat ta som nu. Det är sån här brott vi tog, ja. Och så är det efter åkara voxarna att jag vet inte hvordan jeg tryggvann er oppmerksom på dette som får se nu. At jeg har en vunnet hjørstene og at han som elsker Herren. Altså, jeg vil ikke missa den kærløkken at. Nei, det er akkurat det. Det henter så rævlig enn jeg grunnen om deg. Og du sagt det sier, henne henter hessa samkomna fyrtar eller henta flotsen. Så tejer upp det vi han. Ja. Och det var onka tråan en henne som Paulus säger i Filippran och 8 att det är tråan och väl moin att det i onkon ska vara till skammar. Onkon. Jag huxar om att det är morgon och så att det gör det mer så omätliga gott. Det han säger här och jag har så mängant valt vi heter här. Och lätt mig över det här att han stämde så lös. Och han tog sig först om det som är rätt för mig och i vers 1. Att huxa så. Kvart att det är fullvisar i. Att han som börjar i gott versk och i tecken ska lösa fullföra det här till det här Jesus Krist. Det är det största uttryck. Ja. Om de som tar var runt om han som tryckvand, ja. Och till rätt för mig också som det kunde ta i här det kunde nu är det som tog över in ja hjärtan. Det är ju långt som någon och ta i varje och stäfast evangeliet. Tittar vi att pastvemmar och nöjen. Det gode vittne mot hva som långt efter det kunde allon vi hjärtaläge Krist Jesus här. Och så säger han oss inte så att ni här. Det är om jag sa trådande vers 20. Det är trådande och välmojna att i onkel ska vara till skammar men att Kristus som alltid så nu vi ska vi ötlom derve vara dörmetro i lika med mojnon. Vet han nu vi lojvet av ett eja. Tog jag livet med Kristus och dejen är vinningor. Alltså dejen från sig själv. Ja. Det är vinningor här. Men om det liv i halten och gemmer avvokst av versemojnen så vet de inte hva de ska välja. Men stand i Iva samor mittel Hesberg.
Nu tar sig han om man färra bostor och likam. Jag vill hoa färre hiane och vara till Kristus. Det är många bättre. Han tar sig som dig igen här. Han tar sig man färre hem. Och så säger han. Men av era verande i halten och nej var för tickara skuld. Och vet att er visor i häsom. Vad är det? Att jag ska leva och vara verande tjatikkon, ötlom tikkon till fram och glädje och trunne. För jag råstickare och i Kristi Jesus kan vara i överflöd i mer, ta jag kommer till tickare att. Värskol till liva lovtickare, som höskan ger evangeliet och Kristus är. Fyra är att jag, om jag nu kommer och suttje tikkon, att det är fravärande kan få höjre om tikkon, at vi standa faster og i øynen anta, og til vi øynesval berga saman for trunne evangeliet, og i ånkon leta det kun rea av møstavmånen, til taimon mest om undergang, men tikkon om frelse til fra gode. Altså, det er så sterk år. Ja. Tog det fem nøyst om det er det. Ja, till kan det. Jag också med det var 20 verser som du börjar vi. Här man säger det tror han vann att det onkel ska vara till skammar, men är Kristus som alltid så nu vi ska vi öllon dirva vara dyrmätter och likhamma munnen. Ja. Och det som han säger här är att hette det han inte att han ska likham ska uttrycka. At likam hans skal vite uttrykke Kristus. Og tog anser han så øyla vel etter at han ikke skal være skammar og innøkrona. Altså det er som leier han, og tar det atter kvui, tog han vunnen av kærleikana. Det er ikke tog at når han finner en nudja lov som sier, nu skal du gjøre dette. Men det tog han finner en troen inn i hjertet som gjør det at han vill toknast honom, han vill uttrycka han vill till att den där signingen som kommer från Kristus och som i botten och grund bara häver en kanal och till jag någon. Och han ser så ölla klart och tydligt för sig att det är han vill släppa uttrycka. Och på en måte, och här är alltså samma luknat här vi kärlekan ta en unge mäver är blir förälskad. Och ger allt fyra sina utvalgte, ja. Och alltså, det kan vara, alltså, hvis det inte var sammanhängande i kärleka, så är man helt, alltså, det är inte mer än han blir över i hötten, hur ger han allt det här, men kärleken tvingar oss, kärleken Kristus säger han tvingar oss, men vi känner det ju själva, vi som har varit förälskade i syndtøy och vånande är det ena, att vi låter allt till syes för att kunna toknast till utvalt, ja. Och det är egentligen den samma mekanismen som han uttrycker sig. Bara upp att det är kraftigare. Att det är som man blir säga agape kärleken som driver han till det här att han vill bara att Kristus ska fullkomla släppa vara uttryckt och göra hans lika. Det är helt annat standant, det tog jag att det inte vi tvang att göra. Att kalla sig Kristus tvingar upp. Nej. Det är vi ögonlöjkan att göra som vi är oj vid Kristus. Det är så mycket skapningen som han ser och oj, färden ser och oj Kristus och Kristus och jag. Och är så ofta jag har inte ta som ett här men jag vill säga att det är självfyllt att det är så läs. Toy en föring han tar sig om att han för Adam han var en levande sal. Men kvart är nu hin sjutne Adam som är Kristus och Jakob länder där han är en livgivande ande. Så vi omsätter det här och i Kristus. Ja. Så vi är sända på i Kristus. Och som det var god i armen vi Jakob. Och vi ber ju i Kristus här. Alltså inte fyra, inte för hörande fyra. Nej, vi är satt vi god.
Alltså, det ligger av en støye som godammelig, og det kan ikke flytast. Nej. Og handler det jo på, jeg halte det var en som nevnte jeg til å si, at det er ikke sørst en sannløyga, anser etter at du ikke legger møvløygan for sannløygan, at nå inn og gjørsten av tøymon, som ikke har seg han. Hvordan kan man ha lett han, sier han. Ja. Det vet jeg at du først inn og igjen, og så snakket du vi andre tryggvann som om det var så fylkjeligt at de øysene skulle være såleis. Åren til å hente, som Paulus sier i Efesos brev, at han ber Herren om at gjøre dem og tryggvann til andre vorstans, og åpenberinger til kunnskap om seg, så de kunne skilja vevnene, som de var kattlet i vi, hvordan røyker ut dårlig arver hans er middel til høylov. Og hvordan jeg med det står kraft hans er avtøymen som tryggva, som han vorste i Kristus, så tar han røsten han oppratt med deg. At det er jo slett ikke neka vi gjørisk vieskifter å gjøre som så. At det er antallig vieskifter. Ja. Ja. Er alt det brøyt, og du kan handle ut fra tøy, at du er en ans fullkommen og Kristus. Så han er ute her, og du er til hånd. Ja. Du finner ikke hans lov. Og jeg minnes det her i 22, nå ferdig av Lydsenter langt og fram. Da vi da at du første bøybskøyden har haft den, ja. Så sånger vi til Kristus livet med, da først vi hørte, verlig, ja. Jeg sa at det er Kristus livet med, vi sånger her først for, og hvordan er sangen for først for her. Og det ble en sånn åpenbering av noen som ikke kan, så å si, han faller natt. Nej. Han lever med. Ja, det er akkurat, ja. Så var det kår, eller var det en sanker? Ja, det er en sanker, men det var bare kår som sång og fisk, Kristus lever med. Det er det. Og så er det en trøyvers tiltak. Ja, ja. Men vi kjenner best kåre. Ja, mest kår. Ja. Nei, til sakneren, og i løyven og sjamanken, som øysene øyer at fagna suttja til, at det er tråden og vel møyn, at jeg ånken skal være til skammar, men at Kristus alltid, så nu vi kan være dørmeter, og i lika med møynen, være til nu vi løyve, altså, etter vi deg. Ja. Det er så helt enestandende. Det er akkurat det her. Ja, ta saker kom til med några fernar. Nu to tossa til det her unga hjärsta mot vanst to og Herre. Ja. Ja. Det er Ja. og det er at du planen om det. Og du bedre. Man må bare si takk og lov for det. Tui at det gamla planen her vi at loven hon bara truste och kom fram efter och fick han alla tøyne ha ringa samviska. Ongan du frukta kunna tjäna god och vi goar samviska. Det som man nevner her i Hebreabrevet 9, at det versk tar vi røyna pynte på oss själva, som jeg nevnte Jan, ja, vi vet at vi har gjort skreift, vi vet at det er også på en samviska, og så får vi da røyna at pynte opp at det. Det er ikke som kan pynte opp at det. Det er et som hever rensat det. Alla hemsesind fra byrjan og til endan er det bøtt fire av krossen vi Jesus har blåa. Likam vi og blåa. Ver man ikke løst fra tog, jeg suttja til at du kanst ikke du nødja skapning til å svøtja Kristus. Så han fullkom. Ja. Men til halte som Jesus vid deia, så er deia fra til. Det er ånga ratteltøyn som ferdig til det som er skøyft. Akkurat, ja. Og skal du så for pinto på at det tre. Det kan du ikke pinto på. Nei. Du øyer en fullkomnan person, Ja. at liv og han er nekva limer, og her finnes to som limer og er som lika.
Jeg husker bare si at det her eisne til han som kanskje pynest av omkron som du veist skreft, eller som du som pynet til, du gjørst også skrefta. Det bare en måte. Du kan gjøre det for herren så ofte som du vil. Til seg selv ikke det som løser det, men du fokuserer på syndoffre, det fullkomna syndoffre, som brev tutsi, og faktisk alltid brev tåsar om, at fokuserer på Jesus til at han gjør dette for okkona. Det det som løser okkar samviske. Og hon jo løst i forveien, til han hever løstene. Men løt han nå, hver kanskje på innest av omkrona. Ikke fokusere på det skreiva som du gjør det på tammatan, men fokusere på han som hever, kommet vid løsnene, og vi at han ble offre, fire alla heimsens synd, her vi eisen i alla munnar synd, og sannelig eisen i alla tunnar synd. Han det fullkomne offre. Og det altså, det fantastisk det. Jeg tenkte i morgen, jeg leser versen i enden av kjente kapitlet i Rombraun, og så begynner han nå i 18. kapitlet. Og her sier han til i vers 22, etter en innere menneske må innom. Altså, hetta menneske, skapninger i Kristus her, så med en negv nøvn, eller være omtalt som negv brøven. Etter en innere menneske må ha i hod til av Guds. Men i livmån må innom, altså. Nå får han inn i det gamle, så ikke lov som stryger mot det lov sinnes munns, og teker med til fengen til lov sindarinnar, som i livmån må innom At det gamle menneske. Ja. Arma menneske mot, hvor skal fruja med fra her som lika med deg hans. Og så gjør han tvær nye støver. Altså, god til være takk ved Jesus Kristi, herre okkar, så tjener jeg ta sjálvor, vi sinner noen lov Guds. Hatt det som det noe mennesker gjør. Ja. Men vi halte noen lov syndarinnar. Nå, hvordan skal han så komme på sjures ned? Og han fer i 8. kapittel 8, så nå ikke fordøming for deg, som i Kristi Jesus og kvoi, tog lov løvsens anta, og at det helt utrolig uttrykk. Ja. Hever, og i Kristi Jesus løst meg fra lovsyndarinnar og deian, så det som loven ikke var ment å gjøre, vet at hun var måttleis av, her som halte noen, til gamla, til gjør det jo god hva han sendte sånn sånn, lykan sendte hun holdt. Han var lykerokk. Han samme sted lika, no? Til åt han sendt, og han sier til lykan sendte hun holdt, og 4 sendt, og dem felte sendten i holdt noen, for at det som loven kravte skulle være fullkjørst og i okkon, som ikke livet etter holdt noen, men etter antan noen. Tøy teg som etter holdt noen og tro etter tøy som holdt noen men teg som etter antan noen og tro etter hinnom antallige. Og tro han halsens deie, men tro han antans løyv og frigjør. Ja. Ja, men det akkurat det her som han sier her, og som han ender han da kjente kapittelet. Han forklarer om det her. Ja. Han sier, så tjener jeg da selv ved sinnen og logods. Altså, det så nødja sinnen som skapt ui okkom vi Kristus, ja. Det gjør alltid det. Men vi holder noen, så kan man bare tjene lov syndarinn. Og det så lukka mykje kvært ut det Alt det som ikke samsværer vi, så rettvisning av frien, som avvokstren av til Guds løyven som han har givet okkona. Og ja, altså, jeg har for min par lengst funnet av, at jeg tog meg ikke om skilta med langer. Jeg må bare sutja meg selv som jeg det, men det viktigste sutja seg, og i Kristus, ja. Så jeg vet at jeg kommer ikke å leve 100%
fullkommen liv inntil everlasting så lika på en eller annan måte ent via Jesus kommer eller kväta. Men han ordnat det. Det bort för fullkomliga. Men han har lagt en troan och emot inre människa som inte 8 åren till att liva detta här livet. Det här som man säger att troan antans liv och frier. Ja. Det är så välsignat. Det är så ringt att förklara det. Det är så välsignat, men smackren är oss ner. Och långt du häver 8:e här smacken. Alltså värre kan du vara för 8. Och tog blivet till han är så god, han är så man nästan sagt snilter eisne. Han häver lagt i okon han här man kan säga magnetiska Norrpolen eller andaliga tal i okon som alltid för alltså rättar in efter alla tøyna. Han har lagt han i okon. Han som uppasmäver och fullkomare troarna. Ja. Han han som viskar i okon och som alla tøyna fär okon a lunchast efter att uttrycka det här kärleks uttrycket som Kristus i okon. Och det är faktiskt det. Det var i morgon så nu är vi dansmat i huset, Annika och jag, och så gör John sig klararna för att lära på is och så tar jag så stå här och skulle till färra så fältes mot hjärsta vid tacksam till Herren för i henne som är 20 år yngre än är och som tjänar mer tog jag att målen farlökar alltså många dösen farner ja? och tallar som fyllde mot hjärsta vid glädje så är för att tacka Herren och för i henne som ger dem möjligheter som är att kunna vara hemma och jag också säger om att det här hon vinner att hon som självande teker nekva tøy och hon är alltid världen han säger här och i förra passbrev tror jag ett underfotla att det släcks det som är möjligen vis det ständer här sånlös till koner veriteker egna mann och underskrivnar för att enda tar inte vill jakta året kunde ha vunnit 8 år vid att vi kunde så innan. Det är kär i er. Men detta är så röjna appor hennara och i ötta. Det är så pröja hennara som är större än det utvarsles som man klär sig vid och det är hon alltid välklädd. Men så tjett här. Dolta, nu kommer alltid ett uttryck om att hämta personen. Dolta människa i hjärstans. Vi de späkföra och stilla anta. Och för gangeli om pröje som gode, äckliga döra bars. Och i morgon blev det bara så störst för mig här. Ta lyckar nog förra. Att det var en ljusmorgon, det var en dejlig dävor. Jag kunna sitta här nu ösne och i tacksam till Herren för så väl han sörjer för att jag kan vara i som värst. Och i grunden då att det som jag inte har sagt förr i 17 Korintierbrev 4 och från 16 att vi missar inte mot. Jag brukar det öliga nägg och i 17 Korintierbrev. Vi missar tog inte mot. Om så utvarses människakara gång till grundar så enter nutjast av invarses människakara därför att det är till trångten alltså jag kan kalla grundar viskar och i större överflow är vi att fyllning av ordet. Och han är två som är satt ordena i kapitlen om Aren troj och de sista verserna att god är anten och att vi som vi angår för anledning någon aspekt att ord gods vi vill ompröva till så moment
som för herran och i ranten. Ja. Och till akkurat tjänast, att vi tar av hesa tjänasten, som är så vet inte emot. Att han nämner så negv här nere i den kapitlen. Men det som jag också om var det här, att vi missar att vi inte mot, om utvarsmänniskor kan gå grundar så enter nutjast av invarsmänniskor därför det. Han talar om det som något absolut. Ja. Därför det är ju trångt okkara, kan ganska grundar i stock och lätt. Men viskar och du större inflöv av jag fyllningar. Då vi har vissa känliga för jag med det okänliga. Känliga tog med det, känliga av det. Så först in i 5:e kapitel. Och tar kommer så att ett annat uttryck fram. Tog vi alltid horest. Och vita så långt som vi är och alltså oj här som ligger nu. Vi hållt någon. Så är vi bort och färran. Och vad säger han så? Men vi skulle färra bort ur likan och vara hemma till herran. Och oj här så tojene, och jag har inte sagt det. Nej, och det men jag har sagt det förr. Må ett ankat att glömma att likan och är templar i antas. Som oj och ner. Och som vi tar för att gå till. Och har vi det inte och räkna nå. För grund av sex. Vi det är dårskäpt. Och god vill att vi ska ära sig och lika med okkar. Så tog det templansar. Och att det här hever först till näka som är och i mån och löjve inte. Jag har ångat hört att tala om att det är en process som tar ett och misser förlöjgarna som vi har i åt och kunna virka och arbeta som näkar annar. Att ta djäver han där näka som är bättre. Akkurat, ja. Han djäver där att det är nutja människa och i där ett nutja skapningen som drivkraft till likam. Och jag är slett inte sitt här för så tar drivkraften inte vär. Men i man nu efter handen via vad det kan löva mig, inte löva mig. Tog jag att ta i blod med vår så tänkte jag tog jag att om fyrtjatter. Ja. Och att jag ska slett inte göra upp för mot lov. Men jag kan njuta det. Ja. Jag kan njuta det. Ja. Jag sykker hvordan vel han dorar på, ja. Ja. Det är underfullt. Ja. Det är så avmetelig størst, og det er noe som alle mennesker har bruk for å komme og kjenne. Og tror at tar man barn og unger, så hukser man ikke på at like med fyrr eller settene. Fyrr eller settene er vikna, så som må vikna det tulja av sjuka, og de kommer fyrr at hukse om seg tingene her, men selv tog sunnaste personen, så fer hetta likam, hetta er ikke ervet hetta likam, så gjerne som vi ville haft av ervet og sjálvfornudjandi alltid, alla tøyne helsefrukt, og vi levde her i øldera, det er bare skjønt, og ta vita. Men så, hetta er skjønnlige, hetta vita vi jo er kommet til av tøy som er avskjønnelig, av vi godskraft. Men så hever han givet okkom hetta her nudja løyve, hetta er som er urslit av Jesus her deia og oppreisen, som er et evet løyv, som ikke bare betyr en langt av løyve, men som er en kvaliteter av løyve innan løyokon, som kommer direkte fra himmelen og fra Jesus her egna hjärsta. Og det er evet. Det er evet, og det kommer for den person som eier det og i sin hjärsta. Så virker det så at akkurat det som Paul har forklaret oss nå, at veikere man blir like om noen, sterskere stender etter her, etter evige, underfulla løyve, etter oppreisende løyve fra Jesus og jokken. Og det styrker bare trygg og vågen og kærleika og jokken til at, men som Paul sier, at njøta løyve, og det er faktisk det beste vi kunne gjøre. Altså, faktisk det en av sterskaste vittnesbord av suttja gamle folk som eldast vi heter her inte noen som
Kristus har kärlek i hjärtan. Det är fantastiskt det. Så alternativ är inte gott då. Det är bara så läst, ja. Det är så att säga. Och det är tog tala det allt tog in i tojna chock. Lika mycket kvar vid är ju liv. Men man kan säga alltså ta det börjar sansa är ut det likamliga. Ta det likamliga styrkan för. Ja men. Och så vart han säger att det är han säger det här och i ändan någon här ja, han säger vi missar inte mot nej om så utvarstes människa och gång till grundar enter not just to invarstes människa och därför det är trångt och som stockot och lött viskar och större overflow avia fittling outward och nu läser det att det skall du läsa Johanna vi har inte skönliga fri eia men hit oskönliga to skönliga tymlet men hit oskönliga avet. Det är allt en standpunkt. Det är så driver han sig man om här och i 5:e kapitlet så att han kan inte i vers 4. Och han säger ja, det är som vi har sån chalt det är då. Soffa och är det tänkt. Ja, jag vet inte vad jag ska säga till att det är. Och kvoj, tog vid vilje inte vara urläten men överklatt. För att det där kan vara uppstått av lögn. Ja. Kan det släppa sig att det är inte tänkt allt. Inte i andan. nej. Det kan vara att det människa lia. Ja. Men det vill alltså den här uppenbarelsen när vi skickar allt väck. Och så säger han men överklart för att det dejliga kan vara uppstått av lögn. Han har gjort oss för just för Jesus är god. Han som ösne gav och antan till pant. Tog vi allt i horest. Nu tar man var bättre göra det. Och vita är så långt som vi är och heim och lika när vi borste från Herren. Ja, tog vi leva och i tryck, inte skåa. Ja, vi är horest. Og hadde helst vil jeg være bort og like om når vi er hjemme til Herren. Men så kommer han alltid til det som han sier for Lipperen. Tog sett av det som er dere, og jeg vil som hånd og lykar. Anna kvart vi er hjemme, etla bort. Lykke meg ikke. Altså, jeg har alltid at det er så revolusjonerende, og i munnen løyve sammen vi Herren. Så vi er åt. Vi han. Altså, hei nekar kunna gjørst til verset. Jeg fikk vite han i morgen, og han kom bra og kom inn og ta som heter verset av Golgata. Altså, hei nekar kunna tidse ase hetta. Jeg vet da. Og jeg likan, ta han var han så god, råktent ikke for i dra, han var jævn og ikke gods. Jeg sa sjálvon, sier han undan tog og gjør så var han som tjenere. Og da han var sin frem som et menneske, sette han seg sjálvan lagt, så var han lojen til deien, jeg kross deien. Og her ble ikke mink om neka, jeg tog naturlig og fylte av affære og i kjøkken deien, så en likame, at han er som han får. Men det ble helt ikke minka. Nei. Tog det stender her, og jeg sanns noen, og det stender i skriftene, tog vrøye Guds vær stidla. Altså, Guds vrøye hun var stidla. Han tjekk en under vrøyene, i vesentene. Tog Jesu blådar han, skal øyter genga stidla så kom og trygg var han. Han splå til frels og bøyer, og takk vi henne nå, så kjøtt hun det av og løyer til sal, hva sværer til. Det blå litt øyre blå. Det øyne til kan få alle sint og blette det. Ja. Altså det er bare at det er så avmetelig at øyre bare. Ja. At om vi vill ta löjt efter bärs i åren jag lösa då en som vi brukar nu
så hade vi bara förbrått i oss. Och i möte i honom. Han tar sig 3 år som vi tar sig. Ja. Ja. Jeg husker lukka enda kanskje visen her som vi byrjar vi, Ja. om den nudja sottmalana. Du god gjør den sottmala vi falskja, og det var Israelsfalk som var utvalgt, resten av kom slett ikke brukast, vid hedningar, men han gjør en sottmala vitt deg, og han, det viser Hebrea klart tydelig, ja, men han kunne slett ikke bruka den sottmala til nega som helst. Så hvis han skulle gjøre en nudja sottmala, så måtte han senda et fullkomme menneske. Og det gjør han bare vi å komme sjølver, og Jesus er likame. Og Jesus måtte komme for å få lov til å holde blå, til åkken han skulle teke seg av. Det er det som Hebrea bare forteller åkken nesten, ja. Og tog gjør god sattmålet vi mennesker, men til vi mennesker Jesus Kristus, som mittlen god og mennesker, ja. Og til å si at her har vi Jesus, her har vi gjort han, og tidlig mot honom, ja, men så har vi i honom, og jeg vet ikke om man kan si det ut fra krossen, men hvis jeg stand i hesmennene, jeg tar ikke i høyre hånden til Jesus, og han mittlemaveren, og han retter sin hånd til Gud, ja, men så connection, så samband i mittlen, menneske her, og Gud her, til Kristus stender i mine. Nu brukte jag med själva som mynd på Kristus, men det är bara för att lysa det här. God till att jag skott med så vi människa Jesus Kristus som så atter han som bjöar och inte så in. Och här vi vid Guds barn. Och här vi vid är sannliga tryggja. Bäge tøyene som nu och i tøy som kommer. Och det är bara så. Det är så välsigna och störst. Alltså, jag hoppas att hela anden kan lösa det här året som vi har haft i mittellock nu där upp för den inre människa. Det är det som skapar liv i oss. Det är Guds ande som ger Guds ord och liv in i oss. Och det är som man säger, platt att säga för Gud, att det slår inte falska mänter. Jag vet inte om det kan lägga sig på, eller om du vill ha böns av Jakob. Herre, tack för att jag kom jag har sitt här rätt och en affär. Tack för det. Som överlökar du gärst bäge vi henne som teker upp och ser 24 att allt det är som döjra vera och tack för det som utanför er och nära prövor och föräldrar och herre och signa dig. Tack för herre att du gav oss lov till det som stora vers. Och att jag kan ha vera en lycka fra tog att vi kom till tog in och är som halt onkor. Ja, herre, jeg kan ikke nok takke deg for det. Det har vært en underfått fer. Og han har takket vi der for det. Og lett oss alltid til en hånd som hese bådskaper kan brukes til. Og nema vi gjørstene. Og løye til som ikke kjenner til noe rettvises ved. Og til som kjenner til å suttje. At det ikke etter som at strøyes vi. Jeg kan leva Kristus. Tog til det han vantar av meg. Og jeg gir meg kraft til det. Takk for det, herre. Sikkert noen kære koner og henne mann. Og alt det herre som har noen tid gav og feir. Og gjør at vi må standa som tar og i fekner vil jeg ombå at jeg lykker mye hver det og hvordan det at være tøyen og øyne tøyen og i alle ræver. Amen. Amen. Så var hesenparsten av Gjerstamal kom at enda, og vi færre at takka for jokken. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, og så det Ronny Pettersson som redigerer Ljoa, og så det Paul Ferre, og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for Jesus for.
Pastar av Gjerstamal som heva vært, der kan du finne på YouTube, om du leitar av Iktus Sjånvarsp. Hesen pastren, han kommer eisne av være lagter ut her, og han kommer eisne av sender av Tjei Kristelig Kringvarsp. Og enn affær, tusen takk for hesefær.